1352 eller matematik 2bc vuxen 5 Okej, okay. nu ser vi. Eh, vi skulle säga den här rekonionen A ja, först. Så ser ni här att Z i 1 kallar vi den, och sen 2 och sen 1 och 21 kan vi eliminera Z och sen därför de är redan motsatta. Och ettan och trean kan vi även eliminera Z. Så, så kommer vi till så, två olika. Så om vi kan börja här nu då. Ett och tvåan först. Så har vi x addera i i, addera med z lika med 39 och sen x är däremot i, så däremot z är lika med 1. Då har vi, den här är 0, så har vi 2x och 2i är lika med 40. Eller, om vi dividerar allt med 2, så får vi x är i, är lika med 20. Så Vår första är X. Därmed är I. Eller lika med y, likadant, 20. Så tar jag den antennen. Det ska vi använda 1 och 3. 1 och 3. Jag måste använda alla space som finns. Så har vi x adderat med y, subtraherat med z, nej, adderat med z är lika med 39. Men vi har x subtraherat med y, subtraherat med z, oj, det var ännu bättre än jag trodde. Då har vi 0 där och har vi 0 där. Så har vi 2 x är lika med 4, 24. Då är vi med 2, då vi där med 2. Så har vi redan x som är 12. Så vi ska skriva vår, vår härnädå. Nej, det var för kort. Så har vi x är lika med 12. Om vi vet vad det är x nu så kan vi lösa även i här. Ska bara rätta en annan penna så att ni ser det. Så har vi 12 och med Y är lika med 20. Så har vi negativ 12, negativ 12 där. Så Y är lika med eh, vad heter den? 8. Så vår y här är lika med åtta. Eh, ja, och nu ska vi använda ettan då? Ny panna. Ska vi använda ettan för att lösa z. Varför ettan är ettan det enklaste? Därför att z i tvåan och trean är negativ. Så det är lite svårare att hantera det. Så har vi x plus y plus z är lika med 39. Har eh, vi 12 här adderar med 8 och z är lika med 39. Det här blir 20 plus z är lika med 39. Adderar eh, vi med 20, adderar med 20 så har vi den här är noll, så har vi Z är lika med 19. Så